Hej, det är Marita här. Det är så ljus, jag måste faktiskt ta på mig solglasögonen. Men jag ville så himla gärna visa er här där jag bor. Smarholmen heter det, ligger utanför Kungsbacka. En fantastiskt vacker plats här på västkusten. Jag ville bara prata med dig också lite grann om det här med ditt arbete. Är det så att du har ett fast jobb kanske? Du går dit mellan 8 och 5, kommer hem jättetrött. Och så har du allt hemarbete och allting när du kommer hem. Men vet du, det finns ju faktiskt alternativ till det. Man kan ha ett arbete där man använder sin dator, där man pratar med människor, där man gör nytta och man förändrar många människors liv. Och dessutom så tjänar man en hel del pengar på det. Det här som jag pratar om, det heter Affiliate Network. Oj, det var min hand som kom in. Det är någonting som är så himla fantastiskt roligt. Oj, nu kommer det någon på en cykel där borta. Ja, du ser inte för min hand i vägen. Så jag får väl krypa lite närmare mikrofonen här. Folk kan ju tycka att det verkar konstigt att jag sitter här vid havet och pratar i kameran. Jo, det finns ett alternativ till det här tråkiga 8-5-arbetet. Och det heter Affiliate Networking. Det är ett sätt att, som jag sa, förändra människors liv. Det är ett sätt att starta eget företag, men du behöver inte ha en lokal, du behöver inte ha några produkter, inga saker som du ska skicka till människor. Det enda du behöver, det är viljan att lyckas och en dator. Och det är så himla roligt, för vi träffar människor från hela världen. Människor som är med i det här företaget som heter Nucopia. Och det som är allra mest fantastiskt, det är att det finns ingen konkurrens i det här företaget. Utan alla bjuder på sina kunskaper och de kan massor. Som sagt, vi kommer från hela världen, vilket också betyder att det alltid är någon vaken. Om man har en fråga, man undrar över något, så kastar man in den i vår grupp, Power Team. Och det är alltid någon som är vaken, intresserad, vill svara på alla frågor. Sen har vi då företaget i bakgrunden naturligtvis då, som heter Nucopia. Det betyder ny rikedom. Och det som är så himla fantastiskt med det här företaget, varför jag bestämde mig för att gå med för ett par månader sedan, det är därför att de här företagsägarna, de pratar om saker som Napoleon Hills Think and Grow Rich, lagen om attraktion och massa sådana grejer. Och det är jag superintresserad av, speciellt i mitt arbete som coach och ja, jag har en lite andlig sida också. Så de grejerna tycker jag är helt fantastiskt. Och den personliga utveckling som alla liksom genomgår när de har gått med här är också helt otroligt. Man får ett självförtroende och man får en säkerhet som även spelar över på andra delar av livet. Så det blir liksom positiva ringar på vattnet. Jag ska byta sida lite här så kanske du ser en annan vy. Det blir positiva ringar på vattnet som gör att man även får beslutsamheten och insikten att göra andra positiva förändringar i livet. Och det är helt otroligt. Man träffar också många människor som liksom hamnar lite fel här och var. Som har en himla vilja, som har en himla energi. Men på något sätt så blir de liksom, ja vad vet jag, motarbetade på jobbet eller någonting. Och här kan människor som inte har klarat sig så himla bra överallt, plötsligt så får de ny luft under vingarna och blir alltså riktigt, riktigt fantastiska kollegor och ledare helt enkelt. Så det är en annan sak som jag tycker är helt otroligt. Om ni tyckte att ni hörde någonting som gnällde, så var det min hund. Jag vet inte om ni ser henne här. Bella, hon tycker inte det är så himla roligt att vara här nere. Jo, det gör hon, men hon vill hellre att vi ska gå ut och gå. Ja, nu ser jag ju själv här att jag har hörlurarna kvar. Och det ska jag säga att det beror faktiskt på att jag under promenaden hit ner till havet, jag bor ungefär 5 minuter härifrån, så har jag lyssnat på träningar. Och vi har i vårt back office, alltså, jag vet inte, hundratals timmar med inspelad träning som det är bara att ta del av. Vi är som ett smörgåsbord där vi bara går in och plockar de delarna som man behöver. Det här är ett himla bra exempel också, eller ett alternativ, eller vad ska jag säga, till att anlita de här dyra företagen på fina gatan.
Man kan helt enkelt gå in i vårt backoffice och hitta precis det man behöver. Oavsett om det är att man ska sätta ihop någonting, någon presentation eller någonting, eller man vill hitta nya kunder, man vill skapa en framgångsrik fanpage, man vill lära sig blogga eller vad som helst. Och vi har alltså de absolut bästa människorna i branschen som tillhör antingen företaget direkt, som är med i företaget, eller som företaget anlitar. Ja, det var väldigt vad Bella blev otålig. Så jag föreslår att du ger det här ytterligare en chans. Kontakta mig, Marita Blad. Du hittar mig kontaktuppgifterna här någonstans i närheten av det här e-mailet eller den här videofilmen. Så ska vi gärna prata vidare om det här. Okej, nu är det dags att gå vidare på den här fantastiskt härliga promenaden. Ha det riktigt bra. Hej med dig.